Så länge det finns ett stort intresse och marknaden med produktutbudet fortsätter att öka, så tror jag nog att det här kommer att vara något som håller i sig ett bra tag till. Julen närmar sig, önskelistor har lämnats till tomten och julklappar ska köpas in. På något vis. I år förväntas e-handeln öka med 20% mot förra årets julhandel. Kommer e-handeln fortsätta att växa? Det får man ju fråga konsumenterna. Det är de som ser till så att det ökar. Och vi märker från vår sida att det finns ett stort intresse och att det ökar som sagt från ena år till andra. Och inte minst då. Det ska slå alla rekord. På Postnords terminal vid motorvägen utanför Helsingborg är det febril aktivitet. Paketen som handlats via nätet ska hinna ut i tid. Men innan de skickas vidare ska den ofta förädlas. Det finns ju alltid från att, som vi har kunnat säga tidigare, med att vi fotograferar skor som kommer in här runt omkring oss, till att vi sätter på typ etiketter eller vi packar displaypallar för Cloetta godis, bygger städvagnar. Ja, där är nästan, finns nästan inga gränser på vad det är som är. Allt som egentligen behövs för att förädla produkten till det som konsumenten vill ha det till. Det är ju en av de stora utmaningarna och stora utvecklingen som har skett de sista 10 åren. Att tidigare var det mer kanske en lagerservicetjänst, att man förvarade pallar och gods någonstans. Men numera så är ju tredjepart eller logistikkedjan utvecklad att sådana som vi då gör många av de här sista handpåläggningarna så att kunden får sina färdiga produkter. När varorna är vidgjorda och klara går de vidare ut mot konsumenten, det vill säga barn och vuxna som med tindrande ögon väntar på årets julklappar. Vi märker av det. Det är mycket julförsäljning just nu. Sista veckan här nu kommer att vara väldigt intensiv med tanke på att det är i princip fram till torsdag fredag som är sista dagarna för att man ska kunna få fram sina julklappar till. Så att, så är det bra tryck i tomteverkstaden.